myself calling in the middle of the night, and there is nothing I can do. I am madly drawn to you. I know you feel the same. You got my heartstrings tangled, tangled up. You got my heartstrings vibrating for you now. There's something more, but you don't want.
kameravinnare. Jag vill välja mig upp på scen. Nummer 242, Linn. Vad tycker du om din competition, de andra vinnarna? Kände du mycket bättre om det kändes det hård konkurrens? Ja, konkurrens. Det tycker vi också. Men stort grattis till vinsten. Vad är din nästa plan? Vad kommer tävling framöver? Vilken tävling? Ingen aning. Du ska få vila lite. En stor applåd till vår overall-vinnare, Linn Blomberg. Och nu, mina damer och herrar, så är det dags för en liten paus. Vi tar 15 minuter.